Hej allihopa! Det är jag som är Lena och jag har skrivit den här boken. Sommarkorven. Jag tänkte läsa starten för er och förhoppningsvis är det några som blir lite nyfikna på den och vill läsa hela boken. Nu börjar jag. Här bor familjen Lök. Familjen består av mamma, pappa och barnen Lotta och Kalle. Det är sommar och skönt ute i trädgården och idag är alla extra glada och spralliga för det ska komma en hundvalp till familjen. Åh vad de har väntat och längtat! Äntligen är det dags! Kalle och Lotta sitter och funderar på hur hundvalpen ser ut när det plötsligt stannar en budbil utanför grinden. Mamma och pappa går dit medan barnen väntar på gräsmattan. De hämtar en stor och ganska tung korg ur bilen. Korgen är täckt med en rutig filt. De kan inte se vad som finns i den. Kalle och Lotta hoppar upp och ner av iver. De vill titta nu. Är det en stor eller en liten hund? De vet inte. Pappa drar undan filten och ut från korgen tittar en. Ja, vadå? Det behöver ni läsa resten av boken för att få veta. Jag hoppas att ni nu har blivit mer nyfikna på sommarkorven. Hej då!